Hej där och välkomna till säsongens sista lilla sportspegel. Under hösten och vintern och våren har vi fått massor av brev och kort ifrån er. Det är vi mycket glada för. Det är ju så att det är många gånger ni som bestämmer programmets innehåll och så ska det ju vara. Flest önskemål får vi nog om motorsport i alla de former. Vad sägs om att börja med en variant där även de stora förarna en gång i tiden tog sina första stapplande steg. Nu gör vi så här att nu tar vi på säkerhetsbältet och sen så kör vi igång. Precis som i stora biltävlingar är det förarsammanträde även för lågbilsförarna. Där får killarna och tjejerna instruktioner om bland annat säkerhetsbestämmelser. Det smygs in en liten fadäs i tekniska reglementet. Det stod ingenting om bilbälte. Men de som har åkt förut, de har vetat om det här. Så det, jag har inte kollat med besiktningen nu, men jag antar att det är ordnat allting. Vad får man tag i hjul till en sån här bil? Det är ganska, det är det som är svårast att få tag i, men... Vad har du för hjul? Är det barnvagnshjul? Nej, det är... Fantasin flödar när det gäller att skapa lådbilar. Och materialet är olika. Ibland är det trä, ibland kan vara plast. Den här bilen till exempel, vad är den gjord av? Ja, det är plaströr, ett gammalt avlåtsrör som pappa hittar på sitt jobb. Är det det som är stommen här? Ja, och så resten är gjort av trä. Det går ju ganska snabbt. Gör det. Så är det dags för Petter Isaksson att visa sin bil. Petter är 7 år gammal. Visa av bromsen då. Här är bromsen. Så har du handbroms också? Ja. Fast det är fallskärm. Du har fallskärm också? Ja, det är broms. Är det för att du ska bromsa upp när du kommer i mål? Nej, för skoj. Det är bara för skoj? Ja. När du använder bromsen när du kör? Nej. Den har du bara för att stanna efteråt. Det är bara att släppa på alltså. Petter ska starta. Nu gäller djup koncentration. Petter tävlar i klass 1. Det finns två klasser i lågbilsrallyt. Och nu gäller det att se om Petters pappa har smort hjulen tillräckligt så att bilen går lätt. Det är det som är det viktigaste. Det verkar som att Petters bil går bra. Han har bra tid vid mellantiden och ligger på en femte plats. Mellantiden 20.92, det vill säga en tiondel långsammare ungefär än i det första hitet. Ja, Petter kommer i mål i båda hiten. Men för andra går det betydligt sämre. Johan Esbjörnsson, han snurrade i det första hitet. Nu är det dags för andra. Den här föraren i klass 2, han kör ännu sämre. Så är det dags för Johan igen. Nej, inte heller den här gången lyckas det. Och se så nära mållinjen han var. Segraren var en överraskning för många. Det var nämligen en flicka som vann klass 1. Ulrika, nu slog du alla grabbarna. Har du fått några kommentarer? Nej. Lite sura, va? Ja. Varför tror du att du vann? Hade du bästa bilen? Det vet jag inte. Det bästa föraren? Ja. Hur länge har du hållit på att köra lådbilen? Det var första året. Och då går du och vinner? Fantastiskt. Vad blir det sen då? Ska du fortsätta att köra lådbil eller blir det go-kart så småningom kanske? Nej, jag fortsätter. Är du inte sedd av bilen? Nej, inte så helst. Den där fallskärmen var fin, tycker ni inte det? Jag undrar jag hur mycket... Här hade Stefan problem. Blev påkörd och var tvungen att bryta efter 2 varv.
Här ser vi Stefan i depån. Det här händer ofta i Formel 1. Det kan vara krockar, punktering, motorfel och mycket, mycket annat. Efter loppet igår träffade vi Stefan som nog har några goda råd till just er. Hur började du köra racerbil från början? Jag började köra go-kart. Jag började tävla när jag var 12 år gammal och fortsatte med det till jag var 18 när jag fick mitt körkort. Skaffade en gammal Formel 4 och det är ett år med det. Kommer du ihåg din allra första tävling? Jajamän. 1968 i Älmhult. Hur gammal var du då? 12. Jag precis fyllde 12 år. SM. Hade en stor fight med ALs lillebror Tony. Som jag kommer inte ihåg vem som kom först av oss. Jag tror han kom sexa, eller kom jag sexa, han sjua, något av det. Men du vann inte? Nej. Är go-kart en bra början om man vill bli racerförare? Ja, det är den klart bästa början. För att det är väldigt stor skillnad att köra en go-kart och en stor tävlingsbil så att säga. Men man har hela känslan för racing, liksom den tävlingsinstinkten. Balansen och liksom ligga hjul i hjul med folk hela tiden. Det är ju väldigt viktigt. Alla de killar som sitter hemma då och ser lilla sportspegeln och som drömmer om att någon gång få köra en sån här Formel 1-bil. Går du att ge något råd till dem hur de ska börja och hur de ska komma dit? Går du ge något råd? Ja, det är ju så svårt nu alltså så det är nästan omöjligt. Det är bara att titta på mig. Jag har hållit på i 10 år nu och försökt. Eller 20 år men jag har räknat in i go-kart också. Men om de tror tillräckligt på sig själva liksom, och ser att de har vad som krävs för att komma till toppen så är det liksom det enda råd jag kan ge det. Jag ger inte upp utan häng i så bra det kan. Men det är ju lätt att säga. Ja. Det är ju inte så lätt att utföra. Men att börja med go-kart som du gjorde och sen klättra sakta uppåt, det är ett bra sätt. Ja. Det var Janne Svanlund som träffat Stefan Johansson i Monte Carlo. Och Stefan har alltså gått den långa vägen från lådbilar till karting med mera, med mera. Och just i karting, eller go-kart som det också heter, finns de stora talangerna. Och här träffar vi också pojkarna som drömmer om att en gång få sitta i en Formel 1-bil. Vi har träffat två pojkar i den minsta klassen, mikroklassen. Var modig. Sen får man inte vara rädd för fart. Det går ju ganska fort. Hur fort går det när det går som snabbast? Ja, snabbast är det ju 90-100 tror jag. Starten är viktig och i karting kallas den bästa startpositionen för master. Förarna väntar på grönt ljus, ivriga förstås, med heta viljor. Det gäller att vara snabbast in i första böjen, skaffa sig en bra position. Ja, då är det lätt att glömma masten för ett ögonblick och kanske till och med köra mot rött ljus. I karting är det därför vanligt med omstarter. Står ni inte rätt kommer det gult ljus och jag ger er ett tecken att åka. Och så är det rött nästa gång ni kommer så åker ni ju inte emot. Vet ni hur det går till nu? Ja, då försöker vi igen och den här gången går det ju bra.
tänk, och sen nu måste jag försöka ta första här, så jag måste vara med i starten. Det blir så bra som möjligt. Om man inte då hänger med i starten, vad har man då för möjlighet att köra upp sig? Ja, då måste man kämpa upp sig för att köra om alla. Är du en tuff förare? Ja, det kan inte jag svara, men jag tycker jag är ganska tuff eftersom man måste ge sig in i grönt ungefär. Så man får rätt placering där man vill ha. Hur ska man köra då, rent tekniskt sett? Ja, man ska ju försöka hålla spåret och köra snabbt som möjligt. När ni kommer i mål så vägs både karten och föraren. Varför? Den här ska väga 95 kilo med mig. Och är ändå lättare så blir man diskvalificerad. 7-8 otrimmade hästkrafter, små krutpaket med en toppfart på omkring 90 km i timmen. Pappor som mekar och bakom ratten, där sitter unga förare. Milton och Fredrik är båda 12 år och go-kart har de kört i 2 år. I finalen är Milton startsnabb, tar ledningen. En ledning som han sen behåller under hela loppet. Brukar du vara duktig på att just ta och starta här? Ja, ibland. Det beror på hur man har sovit gott. Har du sovit gott? Ja. Vad drömde du om då? Ja, jag drömde att komma så bra som möjligt. Den drömmen gick i uppfyllelse. Jag hoppas att jag ska köra Formel 1. Eller Formel 2 eller någonting där. Vad är det som lockar för att köra Formel 1 då? Ja, det är roligt, det är snabbt. Det är det prispengar. Det är farten och pengarna som lockar. Nej, inte pengarna, men det är roligt att köra. Vi avslutar motoravdelningen med några bilder som man kan både skratta och gråta. Så här såg det ut vid en motocross-tävling i Belgien i förra veckan. Och som ni ser så var det ingen lätt uppgift som förarna hade att ta sig fram. Ingen fin sommardag, men tänk er en riktigt fin sommardag med blå himmel, föndige spegelblank och gäddan duvar i vassen. Sol, bad och fiske, det låter ganska härligt. Men nu är det så att det är Kalanka och Pluto som ska iväg, och då vet